Det är dags. Vi säger välkomna. Det är SHL-premiär och vi har publik. Tack gode Gud för det. Näsén täcker pucken på ett utmärkt sätt. Passningen kommer från Ryan Lash. Det är ett av Frölunda. Den ändrar riktning. Kallar det våld. En styrning. Det är möjligt. Linus Näsén är väl sist på den. Jakob Nilsson. Här Ryan Lash. Lash för Joel Lundqvist. Väv i lejnen. Jakob Nilsson bakom till en mållinje. Norlinder. Ja, vad bra han gör det. När han använder sin stora klappar in kvitteringen reducerad. Ja, men titta. Har ni sett? Titta på möjligheten. Rödin! Det är kvitterat. Och firma Rödin. I målprotokollet 2-2. Niklas Danielsson. Och så är det 3-2. Pang upp i det taket. Oj vad fort det gick. Brynäs som har mycket längre anfall än man hade tidigare. Och titta Maja 4-2. Titta här på Tom Hedberg. Han håller i. En liten snurr på Max Friberg. Här får han ytan. Vad är Adam? Jo, där är Adam. Tre röda står och tittar runt omkring. Och den där plockhanden kommer ut från V-lanen. Ändå starkt gjort att få till ett avslut från Max Friberg där. Mycket var bra första. Sen andra, vi får en del utvisningar, tappa fart, tappa rytm, tappa mycket, stora delar av vårt spel.